Han är med i Bromma Support ju. Ja, precis. Kapten Pontus Segerström, segerskytt mot Falkenberg. Hur var känslan vid målet? Ja, det var skönt. Vi kände som vi stångade oss blodiga till slut. Vi skapade ganska mycket lägen, mycket nästan lägen och sådär. Så jag tycker det var rättvist. Det var ett stort jublande. Hela laget slöt ju upp i hörnstolpen. Ja. Känns att hela laget är med om det här? Men absolut, speciellt en sån här 1-0-vinn som är alla... Ja, det är ju skönt för moralen liksom att gå iväg med 3 poäng. Och nu på hemmaplan och börja med vinst, det är jäkligt skönt faktiskt. Nu är en fin start på serien. 6 poäng på 2 matcher, det är optimalt. Vad tror du om resten av säsongen? Kommer det fortsätta sig? Ja, det kommer ju komma in i svacke förmodligen. Men nu när vi är ångan uppe så gäller det bara att plocka så många 3 poäng som möjligt. Och det är de som biter lite 3 poängarna, kryss igen så mycket. Så att, vi går alltid för 3 poäng. Och det gör vi väl på, vad blir det, måndag mot Hammarby på Söderstaden också. Försöka klippa dem också. Utlovar du fler mål? Nej, det gör väl kanske inte. Men jag försöker göra något till i år. Det är skönt att man vinner med 1-0 i målet. Då är det extra betydelsefullt. Så det var grymt skönt. Grattis till segern och målet. Tack. Och lycka till på det. Tack. Vad skönt.